hösten 2017 fick vi reda på att bruket var till salu. Och då insåg vi att det här var en existentiell fråga. Alltså existentiell på det sättet att vi var tvungna att bestämma oss för om ville vi köpa det här bruket? Ville vi gå ihop med någon och köpa det med? Eller var vi ens intresserade av platsen? Och hur var vi intresserade av platsen? Och det ställde jättemånga frågor till så här, 65 konstnärer som jobbar med konst. Och vi liksom, och varit på den här platsen och älskar platsen, men också vi har inte riktigt velat liksom vara i, laga tak, har vi inte velat ägna våra dagar åt så. Så att vi tog ett stort grepp och vi tog in arkitekt Ylva Frid som hade en workshop i början på 2018, och då blev det mer konkret och vi förstod liksom skillnaden på möblerna i lokalerna och workshopparna och under jorden och väggarna och sådär som man äger om man äger. Och sen började jag jobba med den frågan ordentligt, och då lyfte vi det liksom. Vi både lyfte det till byinvånarna och vi lyfte det till högsta politikerna och ledningen på regionen och kommunen och sådär. Vi ringde runt ordentligt och tog extern hjälp av facilitatorer och folk som har varit med i sådana här processer tidigare och så. Och då tittar vi inte så mycket på just ägarskapet utan på vad vi vill med ägarskapet. Så att vi kunde gå in i sådana förhandlingar med egen vilja. Och då ur ett antal workshoppar och processer våren, sommaren 2018 så definierar vi den nya bruksorten. Som består av platsen, kreativiteten, konsten och så. Och hållbarheten i ekologi, samhälle, ekonomi. Och lärande och nätverk. Fyra stycken utmaningar som vi jobbar med. Och sen olika strategier börja på att lösa de här utmaningarna. Liksom med boende och med inkludering och med att behålla den här organiska platsen som är odefinierad. Där konst kan skapas. Så hur gör man det när man måste ha en byggnadsplan också? Och sen så utifrån det. Ett väldigt, väldigt, väldigt brett grepp. Vi frågar vad vill vi i princip. Fast med massa struktur. Så började vi gå in i olika scenarier av ägande. Och vi gjorde ett antal workshops på det. Och då hade vi fått med oss regionen och kommunen i en arbetsgrupp. Som jobbade väldigt dynamiskt men också ganska fokuserat. Och vi hade en stor ägarskapsworkshop. Där det var mest massa högskolor och experter på olika sätt och så där som var inblandade. Men också lokalbefolkningen. Byn har varit med oss hela vägen. Början på 2019. Och sen så fattade vi beslut på något quite förra sommaren att köpa bruket. Men det som har upprätthållit processen har varit att det har varit en miljöprocess som har legat och skavt. Alltså gifter i marken på ett par hundra år gammal industri som vi inte riktigt vet om de finns och hur farliga de är och sådär. Men nu börjar det bli mer och mer utrett. Så att till slut, så, genom all den här processen, så det stora vi fick var ett förtroende från regionen att gå in med lite mer pengar. Så att vi kunde ta in ännu lite mer kompetens och få lite mer trovärdighet att få in forskare och specialister som tittar på oss. Så var det en stor workshop i februari i år när vi verkligen drog ner i hur kan vi få ekonomi i det här. Och vem ska göra det och vad är idéerna kring det och så. Och sen har vi jobbat vidare.